Ja, det andra kvartalet är ju mycket stärkt och det är ett av de starkaste kvartalen någonsin i koncernens historia. Så det är fantastiskt. Och det är extra kul att kunna notera det ett år då vi fyller 80 år då. Samtidigt säger jag ju det med stor ödmjukhet, för jag vet att vi jobbar i en cyklisk bransch då, men jag tycker det är viktigt också att kunna få vara glad över när det är väldigt starka resultat då. Jag brukar säga att man blir alltid påminnande sämre tider, så att det här ska vi ju vara väldigt nöjda över. Marknaden ser ju väldigt bra ut fortfarande. Efterfrågan på sågade trävaror ser ut att kunna hålla i sig hela året ut. Marknadsmassa är också efterfrågan väldigt stark på, så att det ser ju väldigt bra ut. Och vi ser ju också när det gäller fiber och fiberflöden att det är en stor efterfrågan på det, eftersom våra anläggningar och annan skogsindustriell verksamhet går ju för fullt runt omkring oss då. Det händer saker hela tiden inom Södra, och det som är så roligt. En stora satsning vi gör inom trävaruområdet är ju CLT, korslimmat trä då. Och den planeringen fortgår ju. Vi börjar med mindre anläggning med ambitionen att kunna bygga en större anläggning, och det är helt in i plan. Vi har ju också biodrivmedelssatsningen då, både hos oss själva och tillsammans med Statkraft i Norge då. Vi har tagit beslut om att vi ska lämna verksamhetsområdet interiör då. Och vi har jobbat en längre period med det. Vi motsvarar inte lönsamheten som vi tycker vi vill ha då. Och den marknaden har förändrats väldigt mycket också då. Så att vi, med de senaste gjorda förändringar, så kan man väl säga att det segmentet upphör då. Vad beror det på att det är så goda resultat? Det är en rad olika faktorer, men jag vill lyfta fram framförallt våra medarbetare. Vi har fantastiskt bra medarbetare i Södra med goda värderingar, och det är varje medarbetare tar ett stort personligt ansvar. Det gör faktiskt skillnad i företag. Samtidigt då så investerar vi mycket för att stärka vår konkurrenskraft, jobba med produktivitetsförbättringar. Vi jobbar ju på en internationell och global marknad och möter tuffa konkurrenter hela tiden, så det måste alltid vara på topp då. Och det är glädjande att vi har blivit utsedda till Sveriges mest attraktiva arbetsgivare. Jag säger det med ödmjukhet, men det tyder ju ändå på att vi har skapat någonting inom Södra som vi ska rädda om och utveckla framöver.